I den här uppgiften har vi en funktion f av x som jag har skissat i ett koordinatsystem. Och det vi ska göra är att räkna på funktionens integral. Och en integral är då arean på funktionen mellan arean mellan x-axeln och kurvan då. Frågan lyder att vilket värde ska x ska a vara för att integralen ska vara så störst som möjligt när a är större eller lika med 0 och mindre eller lika med 10. Det vill säga någonstans här emellan. Om vi börjar och kikar till exempel mellan 0 och 4 så har vi en positiv area. Så ganska stor. Fortsätter vi mellan 4 och 6 så har vi en negativ area. Det vill säga det kommer mellan 0 och 6 skulle vara mindre än 0 och 4. Eftersom att då drar man bort den biten av den här. Fortsätter man mellan 6 och 9 så har vi en ganska stor positiv ökning i area. En större ökning än vad vi har i minskning här mellan 4 och 6. Det vill säga mellan 0 och 9 skulle vara större än 0 och 4. Fortsätter vi däremot till 10 så får vi en liten minskning här, vilket vi inte vill ha eftersom att vi vill ha det största värdet som möjligt då. Så största värdet får vi när a är lika med 9, det vill säga integralen mellan 0 och 9.